Jöby sin spel på Fanai där och 3-2 till FF. De tar ledningen igen i den här matchen. Nicken i mål. Väldigt fint gjort ifrån Fofana. I en svår situation. Inlägget ifrån högersidan. Det är Maxim Sant som slår den därifrån. Och då är det full karret. Åh, vad svår passning från Dobrievic. Och nu ställer man till det för sig här. För TFF 1-0. Fofana med nummer 7 på ryggen. Diaby. Intressant inspel här borta, kommer Madjed. Fofana står vid bortre delen och han ser det också. Nicken i mål! Det är första målet i HTFF-tröjan ifrån Fofana. Och det är återigen en fin aktion ifrån Madjed. Flera spelare finns där inne, men det där är en hörna som inte går som tänkt. Och då blir det ett omställningsläge för Hammarby. Ja, det är... Hammar in i mitten. Åh, den där är sent på. Det ser vi. Borta laget. Men det finns tid kvar. Fofana kommer med fart. Erabi i vanlig ordning in i straffområdet. Går mot Porte istället. Erabi klackar och bollen. Jed som gjort 3 mål, 17-åringen. Varberg mot OTFF. Den bollen in i mitten. Den är löst där. 1-0 på OTFF. Falsoni. Framförallt man börjar närma sig straffområdet och inne i straffområdet så blir det väldigt krångligt. Skott utifrån, bra tryck i det avslutet, men man kollar på Stojic. Som håller i bollen lite för länge, blir av med den, men slagen får falla med nicken utanför. Han har bra tillslag på bollen, Madjed. För Rabbi, han ville ha haft den i djupled. Det var en yta som blockerades. Såg det ut som i alla fall av Bergqvist. Oj då. Han fick få falla väldigt ont.